Sugar sugar 6 wat zeg je? Figuren er curvan i elika me f of x ritad so serni daar dan den röda kurvan eller kanske ni ser inte den är röd. Jag ser det i alla fall. Okej, vilka tecken vi skulle använda mindre än, lika med eller större än? Så ska vi titta, börja med A. F av 1, det vill säga x är 1. Jag ska titta. 1, den går upp. Här är x ju. X är lika med 1. Den går upp, det ska vara större än 0. B. F av f prim. Aha, förlåt. Det är jag som hade fel. I A, den är ovanpå x-axeln. Den är naturligtvis större än 0 fortfarande. Men i B, den går upp. Alltså lutningen är positiv. Så. Jag har svarat rätt i A, men det sättet som jag har berättat var fel. Okej. Okay. Jag säger bara att det är större än 0 i A. Varför det? Därför det är ovanpå. I är ovanpå. Vad heter det nu då? X-axeln, alltså I är positiv. C. F av 0. F av 0. Så ser ni att det är, för I på den är fortfarande positiv. Det är större än 0. D. F prim. Av 0. Så här. Jag kan konstatera att lutningen på den är 0. Så det måste vara 0. E. F av 7. Var är 7? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Här är den. F av 7. Så ser du att den är lika med 0 också. Alltså i-värde på den här är 0. Kanske, jag tänker om kanske ni är förvirrade nu. F' av 7, som du ser här i den här punkten, min lutning är negativ, så jag ska inte ha lika med tecken där. Jag ska ha mindre än 0.